På gränsen mellan skogen och mossen ligger en tjärn som ett öga i naturen. Tjärnen blir varje år mindre och mindre, men det ser vi inte, det går så långsamt. Det finns inte mycket liv i sjön som det verkar, men ibland dricker älgarna här. Smålommen kommer hit för att undersöka möjligheten att bo, och krickorna bor en bit bort från strandkanten. Sjön ligger inte långt från civilisationen. Man hör ofta ljud från vägarna. Men här finns en stillhet som jag känner att jag behöver. Samtidigt finns det en spänning, för man vet aldrig när man går hit vad som kommer att hända.